Rekyl och lättnad på Stockholmsbörsen som stiger tydligt idag. Mm, och det ser ut att bli rekyl även på Wall Street-terminerna indikerar uppgångar på över en halv procent vid börsöppning halv fyra. Varmt välkomna till Börskoll den 15 april. Helgens attack från Iran fick kryptovalutor att rasa. och Den kommande bitcoinhalveringen kommer också, i alla fall kortsiktigt, att pressa priset. Detta menar Virtuons vd Kristoffer Kock. Dessutom ska vi fördjupa oss i vår ändringsbudgeten och Det gör vi tillsammans med Kunskapsverkets Johanna Jansson. Mm, vi börjar med Irans attack mot Israel i helgen som ju fick världen att hålla andan. Merparten av de hundratals missiler och drönare som skickades mot landet kunde dock stoppas av det israeliska luftförsvaret. Men den stora frågan nu är vad Israels svar kommer bli. Och vid klockan ett svensk tid så startade israeliska samlingsregeringens särskilda krigskabinett ett nytt sammanträde, rapporterar flera medier. Medlemmarna i krigskabinettet väntas diskutera just hur Israel bör svara på helgens omfattande drönar och robotattack från Iran rapporterar The Jerusalem Post. Ett sånt här möte skulle, äh, hölls redan igår men enligt uppgifter så kunde man inte enas om ett gemensamt svar då. Enligt tidningen The Times of Israels uppgifter så lutar det mot en israelisk vedergällning men man är fortfarande alltså inte överens om hur en sån ska se ut. En lång rad världsledare har ju redan uppmanat Israel att visa återhållsamhet och USAs president Joe Biden lyfte ju att Israels försvar redan är en vinst i sig och han betonar att ingen önskar att det här eskalerar till ett storskaligt krig i regionen. Om vi ser till marknadsreaktionerna så stängde Tel Aviv börsen upp igår. Vi ser en rekyl i Europa idag och Wall Street ser alltså ut att stiga vid öppning. Oljepriset handlas runt 89 dollar fatet och euron handlas något högre mot dollarn som i sin tur stärks tydligt mot japanska yenen. Ja, Stockholmsbörsen studsar då upp över 1 idag efter nedgången i fredags. Och kanske då en lättnad över att Irans attack inte blev värre än det blev. Storbolagsindex går bättre än breda och stiger 1,2 Där går Alfa Laval bäst med en uppgång på knappt 3 följt av Atlas Copco där Bank of America har höjt sitt råd för aktien från neutral till köp. Och det är verkstadssektorn i stort som går starkt. Även SKF och Assa Abloy stiger mellan 1,5 och 2,5 och inte helt oväntat så stiger även Saab idag efter förra veckans kursjustering nedåt och helgens militära oro då aktien är upp dryga 3. En hel del rekommendationer också denna måndag som har skapat rörelser på börsen. Vi kikar först på byggbolaget Peab som backar 3 Detta efter att DNB har sänkt till sälj. Och Fortnox, där höjs man av SEB till köp och aktien stiger då över 4 Sen har Nordea inlett av spelkoncernen MTG med en köpstämpel. I sin analys menar det att MTGs portfölj av spelrättigheter är väl lämpad för att leverera växande kassaflöden, men aktien handlas svagt, svagt uppåt idag. Utanför våra gränser så bekräftar elbilstillverkaren Tesla nu ett större uppsägningspaket. Över 10 av den globala arbetsstyrkan får gå, detta enligt ett internt mejl signerat av vd Elon Musk och som har gått ut till bolagets anställda Aktien handlas svagt ner i förhanden. Och sen har storbanken Goldman Sachs rapporterat och det med beskedet resultat per aktie på 11,58 dollar för första kvartalet. Det här var långt över förväntningarna där snittestimatet på 8,68 dollar per aktie alltså slogs med råge. Och aktien handlas upp ett gäng procent där i förhanden efter det här beskedet. Och I helgen så halveras bitcoin igen, alltså att antalet nya digitala mynt som skapas eller bryts skapas med hälften. Det här är något som tillfälligt kommer att skapa en nedgång i priset för att på sikt få värdet på kryptovalutan att stiga igen. Det sa Kristoffer Kock, vd på kryptobolaget Virtuna, när han för en stund sedan. Men vi började med att prata om raset för krypto i helgen efter Irans attack mot Israel. Det har varit en väldigt volatil helg och börjar man med att titta på det som inträffade i fredags så såg vi ju att ett raset började för bitcoin och övriga kryptomarknaden redan, redan då. Och det var ju framförallt drivet av rädslan i marknaden kopplat till konflikten i Mellanöstern. Men också, som vi har sett många gånger förut, att i kryptomarknaden så finns det stora volymer som är investerat via derivatpositioner med hävstång. Och då såg vi att långa positioner till ett värde av ungefär sex 600 miljoner dollar blev likviderat under fredagen vilket också påverkade bitcoins värde väldigt markant. Då. Sen så såg vi i lördags att bitcoin nådde sitt lägsta värde på ungefär 61 000 dollar. Vilket är ett stort ras från de 70 000 dollar vi hade ungefär under fredagen. Och det var ju också som en konsekvens att när nyheten kom ut att Iran hade skickat missiler, drönare och med mera mot Israel. Så reagerade ju marknaden med rädsla. Där vi såg att bitcoin rasade väldigt, väldigt snabbt under den perioden. Och där tror jag att många blir lite kanske konfunderade eftersom man pratar ju om att Bitcoin ska vara en, en safe haven vid dessa typer av stunder. Men där tror jag att det är viktigt att man kommer ihåg att Bitcoin och övriga kryptovalutor är ju fortfarande en risk-on tillgång. Det är en tillgång som fortsatt är i en stark tillväxtfas som därmed också påverkas väldigt starkt av sådana globala nyheter. Mm. Men så vad tror du eh, liksom för kryptovalutor att de påverkar? Nu vet vi ju inte eh, hur det här kommer att utveckla sig. Iran har ju sagt att liksom, man är färdiga med sin attack. Men, men ser du att den här liksom, ökade geopolitiska oron som ju fortsätter att öka hela tiden, att den kommer att påverka krypto framöver? Eller är det just att liksom, direkt när, när man liksom, känner en risk-off att, att det då sker. För nu kan man ju säga att krypto har studsat tillbaka. Ja men precis och nu ser vi ju redan nu att stora delar av det raset vi såg under lördagen har återhämtats så jag tror att även fast kryptomarknaden oftast kan reagera väldigt väldigt starkt när sådana typer av nyheter kommer ut så kan vi samtidigt se historiskt att bitcoin kan stå sig ganska stark av såna geopolitiska händelser eh, tidigare. Så jag tror att med det vi står inför nu med den kommande bitcoin-halveringen och andra eh, väldigt positiva positiva nyheter för kryptomarknaden så tror jag att de kan parera eh, sådana mer negativa händelser som vi också kan komma att stå inför framåt. Då. Mm. Om vi tittar på halveringen då, ska ske i helgen, alltså kommande helg. Om vi börjar i, för de som kanske inte följer krypto till vardags, vad innebär den här halveringen? Ja, så man kan säga att bitcoin skapades för ungefär 15 år sedan. Och bitcoin är helt decentraliserat där det är sedan starten inskrivet i bitcoins protokoll att det aldrig någonsin kommer att kunna existera mer än 21 miljoner bitcoins. Och sen är det också inskrivet i protokollet att var fjärde år så kommer den takten som nya bitcoin skapas i att halveras. Så om man, om man tittar lite kort historiskt tillbaka i tiden så när bitcoin skapades 2009 då skapades det ungefär 50 bitcoins ungefär var tionde minut. Och sen vid den första bitcoinhalveringen 2012 så gick den här siffran ner till 25 bitcoins var tionde minut. 2016 till 12,5 bitcoins och 2020 till 6,25 bitcoins var tionde minut. Då. Så nu när halveringen inträffar som är beräknad att ske den 20 april då kommer den takten alltså gå ner till 3,125 bitcoins var tionde minut. Mm. Och vad innebär det då för priset? Tittar man historiskt så vid de tre tidigare halveringarna så har vi ju alltid sett att bitcoins värde har stigit ungefär 150 dagar senare. Sen ska man komma ihåg att det ofta har varit väldigt volatilt kring halveringstillfället där vi har sett också att marknaden har gått neråt. Men baserat på den vanliga efterfrågemarknadslogiken att utbudet minskar så har ju det historiskt sett lett till prisökningar och det är ju det som många stora institut, bland annat Standard Chartered har gått ut med prognoser att bitcoins värde kommer stiga kraftigt där bitcoin-halveringen är en stor orsak till det. Mm. Och eh, samtidigt så är det väl många miners, alltså de som eh, ska man säga, gräver eh, Bitcoin, eh, som kommer påverkas väldigt negativt av, av halveringen? Ja, precis. För det är ju de här stora minerbolagen som, som, som finns världen över. Som har stora datacenter där man kan förenklat säga att de behöver använda eh, computing power, datakraft, för att lösa olika matematiska problem och då bekräfta och validera transaktioner på bitcoins blockkedja. Och som belöning för att man är med och, och säkrar upp nätverket så får man de här nya bitcoinsen som skapas. Och... Eh, i nuläget så ser man ju att de behöver ju sälja de här bitcoinsen löpande för att kunna bedriva sina verksamheter och betala sina elräkningar med mera. Och den siffran kommer ju halveras över en natt här nu om några dagar. Så det man har sett tidigare eh, halveringar är att vissa miners kommer ju inte klara av att bedriva sina verksamheter och till exempel att stora minerbolag förvärvar eh, mindre miningbolag bland annat. Då. Kommer det här leda till också en ökad volatilitet i priset, just den här utslagningen av miners? Det borde det faktiskt inte göra i och med att bitcoinminingen och antalet bitcoins som skapas eh, blir ju egentligen oförändrat. Det är ju snarare så att om många miners försvinner då kan eh, nivån som man behöver vara på för att lösa de här matematiska problemen att den kan sjunka tillfälligt. Då. Så, eh, till Dagens rus och ras. Stålbolaget Aleiman lyfter 6 och handlas nu nära decembers rekordnivåer. Strax av att ABG tagit upp bolag för bevakning med en köprekommendation och riktkursen 85 kronor. Aktien handlas just nu för knappt 78 kronor. Så efter dagens uppgång ser Analyshuset fortsatt en uppsida på ungefär 9 Snusbolaget Hype de backar 5% efter att Carnegie sänkt rekommendationen från köp till behåll. Aktien har ju gått som tåget och är upp hela 70% hittills bara i år. Och Carnegie skriver att bolaget fortsatt är mycket välpositionerat men anser att aktien är fullvärderad när de ställer den stora tillväxtpotentialen mot låga marginaler och regulatoriska risker. Så till vårbudgeten som presenterades i sin helhet idag. Regeringen ser en ljusning i ekonomin och går fram med reformer på nästan 17 miljarder kronor. De flesta förslag var kända sedan tidigare och enskilt mest 6 miljarder går till hårt pressade regionerna. Johanna Jansson, medgrundare av Kunskapsverket, gästade för en stund sedan och jag bad henne då ge lite perspektiv på siffrorna. Relativt tidigare vårändringsbudgetar så är det mycket. Men om man jämför det med de totala gemensamma utgifterna då är det en ganska liten, liten andel. Jag tror att vi har ett diagram här som visar det. Mm. Ja. Ja, men vi ser ju att det faktiskt är något av en bråkdel. Det skulle man kunna säga. Ja. Så att de nya utgifterna i vårbudgeten, 17 miljarder kronor, är bara en, en liten, det är knappt en procent av den totala gemensamma skattefinansierade utgifterna. Mm. Och mycket pengar av de här 17 miljarderna går ju då till regionerna. Men om vi grottar ner oss lite Liksom hur de här pengarna fördelas. så har du med dig en graf på det också. Ja, vi på Kunskapsverket så gillar vi att titta på vad är stort vad är litet och hur förhåller det sig till varandra. Och om man tittar i kronor och ören, så, ja men då får ju sjukvården mycket. Samtidigt så är sjukvården en stor utgiftspost för det offentliga. Så sätter man i relation till det så blir det inte riktigt lika mycket. Men som andel av de här 17 miljarderna så får sjukvården eh, nästan 35 procent då. Och sen så några andra som får en betydande del här ser vi infrastruktur och vi ser också rättsväsendet, försvaret finns med. Mm. Så de är de stora och sen är det en hel del mindre justeringar och ändringar. Mm. Men om man då ser i, liksom, om man sätter det i proportion då till hur mycket pengar sjukvården redan får, vilka är det som sticker ut och kanske inte som vinnare men, men som får ganska mycket procentuellt sett Ja, de som får de största tillskotten till sina verksamheter. Alltså om man tänker sig för, för vilka verksamheter spelar den här en stor roll? Ja, men då blir det en lite annorlunda bild, för då är tillskottet till regionerna ganska litet i förhållande som vi sa, till de totala utgifterna för sjukvården. Då är det andra delar istället. Till exempel rättsväsendet får relativt stora ökningar. Ja, det ser vi här i den här bilden som, som du visar nu. Kriminalvården. Eh, bostadsbidrag finns också med här. Det, finns, eh, det är helt enkelt att man vill hjälpa barnfamiljer till exempel som har fått det lite tuffare med hög inflation de senaste åren. Men så ser vi också civilförsvaret som är en väldigt tydlig ökning som är en del i, det som, eh, en del i försvaret. Då. Och sen ser vi då sjukvården relativt sett, då blir ökningen där ganska liten. Mm. Socialdemokraternas ekonomisk politiska talsperson Michael Damberg, han kallar ju det här för ett virrvarv av förslag och en undlig budget. Stämmer det? Eller liksom, hur ska man tolka de här olika utspelen från, från respektive sida? Det här, det är ju politik och eh, står man på utsidan, då kan det ju verka virrigt oavsett vilken regering som sitter i, som, sitter, som släpper en vårändringsbudget. Det är, man vill ju presentera sina förslag och så som satsningar, man vill, att, man vill förmedla att man gör mycket på de områden som behövs. Men om, så att... Om vi tar exemplet med sjukvården. till exempel, ja, men 6 miljarder kronor det är mycket pengar. så Det kan man ju hävda då att ja, men här gör vi mycket för sjukvården. Som vi såg sen så var det inte så mycket i relation till de totala utgifterna för sjukvården. så Då kan ju motståndarsidan säga att ja, men det är ju ingenting. Det är bara en ökning med 2 så att, eh, det, är väl det, som är, det är bra att ha den här grundläggande faktan för att förstå var de här utspelen kommer ifrån. Eh... Och, eh, I kunskapsverkets rapport i mars, eh, vad pengarna går till, eh, så gick ju ni igenom just hur utgifterna har fördelats mellan 2001 och 2021. Eh, vad kom ni fram till där? Alltså, fick du några aha-upplevelser? Ja, jag har tittat på offentliga finanser från olika perspektiv under ganska lång tid som makroekonomanalytiker. Eh, och jag, Till och med jag då tyckte att ja, men det fanns såna aha. Eh, det vi har gjort är att vi har tittat på pengar in, pengar ut, som en slags likviditetsanalys. Vi har tittat på så här, hur mycket skattepengar går in eh, och vad, hur fördelas de och det skiljer sig kanske lite från om man tittar som makroanalytiker på offentliga finanser mer som en resultatbudget. Om man är nyfiken på vad tillväxten ska bli. till exempel, Eller om man funderar på så här, men hur mycket kan staten låna. Vilka räntekostnader ska staten ha? Om man tittar mer på balansräkningen. Det vi gjorde här, som sagt, vi tittade på pengar in, pengar ut. Och det vi såg var eh, ja, men dels det som vi har varit inne på här tidigare att det finns vissa stora områden som tar en stor del av kakan. Då. Sjukvården är ett sånt, omsorgen är ett annat, eh, utbildning är ett tredje. Även den allmänna pensionen står för en stor del av utgifterna. Så det var en, en sak. Välfärds, de här välfärdsverksamheterna och pensionen står för, det förklarar, nästan, det förklarar mer än hälften av, av utgifterna. Och sen andra då, hur har det sett ut över tid? Ja men då såg vi ett tydligt skifte. Vi tittade över 20 år som du sa. Ett tydligt skifte där, man då har ökt, där välfärdstjänsterna har ökat sin andel av de totala utgifterna väldigt tydligt. Tittar vi på de tre då, omsorg, sjukvård, utbildning, så stod de för en tredjedel av budgeten ungefär 2001 och nu har den andelen ökat till över 40%. Ja, vi har rapporter både från Kina och USA samt makrodata från Kina. Jag skulle säga Rapporter från, från Sverige och USA, tror jag att jag skulle säga, i alla fall samt och makrodata från Kina. Vi ska höra Sofie berätta mer om morgondagens händelser, för hon har bättre koll. På tisdagen så blir åter fokus på de amerikanska storbankerna och så givetvis svenska telekomjätten Ericsson som väntas rapportera ett betydligt lägre justerat rörelseresultat än i fjol på 1,7 miljarder kronor. Samtidigt så väntas en svag guidning för andra kvartalet och orosmoln bland annat hur snabbt den höga investeringstakten faller tillbaka i Indien. I USA så fortsätter rapportsäsongen när vi får rapporter från Bank of America, Morgan Stanley och Johnson Johnson. Alla tre öppnar böckerna innan börsöppningen där. På makrofronten så blir det fokus på Kina när vi får mycket data därifrån. Bland annat arbetslöshetssiffror, huspriser och försäljningssiffror inom detaljhandeln. Och vi får inte glömma att vi även får BNP-siffra. Väntat är att den ekonomiska utvecklingen i Kina bromsar in något och kommer in på 5 i årstakt. Mm, en hel del att hålla koll på i morgon. Skönt att Sofie har den bästa <laughs> kollen. Ja, vi är Där. lite måndags se här, men Ja, Det är måndags Det får ta sig här under veckan. helt enkelt. Ja. Vi... Och vi har bra koll på börsen. Vi kan säga att Stockholmsbörsen är upp 1 och Wall Street ser ju ut att rekylera upp också drygt en halv procent. vid mm. halv fyra. Vi fortsätter hålla koll på marknaden efter helgens händelser. Och ni fortsätter hålla koll på oss. Så ses vi imorgon.